Cabassé heter det staden är nu. Cabas. Cabas, tror jag det uttalas, Cabas är vi nu. Och i morse så var det faktiskt mulet, såg ut som det skulle börja regna. Men nu är det ju fantastiskt väder. Varmt och skönt. Bergen här bakom är rätt så magnifika faktiskt. Det är en rätt häftig plats det här. Även om den inte har något speciellt. Mer än den lilla byn som vi var i igår, Cabas då. Den var jättemysig. Helt utan att veta egentligen så rullade vi in med husbilen i de här trånga gatorna och blev hemförda. Så vi promenerade dit och så filmade och fotograferade lite igår. Tyvärr var det ju söndag igår så allting var ju stängt och så. Men fantastiskt trevligt ställe. Nu drar vi norrut faktiskt härifrån. Nästan rakt norrut. Och vi ska upp till en sjö som jag inte kan namnet på precis just nu. En ganska känt ställe. Det ligger säkert 30-40 campingar runt det här området. Men campingen är inte öppet nu. Och det finns bara ett par enstaka ställplatser. Så att vi ska försöka hitta en av dem. Vi har hittat en och den står trevligt med utsikt över sjön då. Sen därifrån tänkte jag att vi skulle köra in på Napoleonrutten och ta oss upp mot Grenoble då. Och så får vi se hur många dagar vi gör det på så. Idag har vi lite ärenden. Vi måste åka och handla. Vi har ingen mat kvar. Fisken grillade vi igår och den var jättegod. Den låg lite för länge på grillen men det spelar ingen roll. Smaken var där. Den var fantastisk. Så ser det ut just nu. Rakt norrut någonstans så handla mat och så kanske tvätta lite också om vi hittar en bra ställe att tvätta. Jag satte på kameran här för här är ju det är så speciell väg alltså. Jag vet inte om det fortsätter så här men otroligt fin väg var det precis efter det var ju en vacker bro eller? Lisol heter det. Vi har precis lämnat den här ställplatsen och det var en jättefin väg där och så var det stora grottor inne i berget. Jag kunde inte filma det men och så var det bergsklättrare också. Det är här de parkerar kanske när de ska bergsklättra. Ja, det var fan med brant. Ja, där var det blommor fint. Ja, det är mandelträd. Fan, vi skulle ju kolla på ett par sådana där mandelträd. Man kunde plocka några mandlar. Men de mandlarna kom ju inte när det blommar. De kom ju efter när de blommar. Just det. Det är de som är själva mandeln, vet du. Jag undrar när mandelträden slutar så att säga. För här har det varit ganska mycket. Ja. För norröver finns inga mandelträd. Ja. Det ser lite giftigt ut nästan. Oj, det var en vattenfall där. Ja. Oj, kolla vad grant det var. Ska vi se, vi ska höger här då. Vi åker efter kanten här nu. Vad fin den var. Det är väldigt grönt. Ja. Får man se upp för stenar här står det. Den var inte så stor kanske. Eller den fortsätter ser jag här nu. Ja, den är liten den här mot för den andra som vi ska till. Jo, men den fortsätter en bit. Det ser ut som den slutar här men den fortsätter till höger bort igenom här. Jädrigt smala vägar. Ja, det är så här det kommer att vara nu antagligen. Det såg så att det skarvar på. Lite sån här grövre asfalt. Det var ett hus som låg. Ja, de parkerat. Det var en bro, där satt de och fiskade. Det var också en sorts bro. Jag tror att det kan bli sån här färg på den.
Kringelikrokigt, här är en restaurang. Oj, vad grönt det var här. La Guignette du Lac. Restaurang, bar, glaciär. Bara uppe på sommaren. Då åker bussarna hit med turister. Vilken tur att det är så lite bilar här. Skönt, man slipper stressa. Oj, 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 vad kurvigt och små. Slipper köra så nära sten. Det sticker ut uppåt här. Lutar ut över vägen. Där uppe bor de. Ja, där bor de högt upp där. Undrar hur fan de kommer dit. Ser inte ut att vara någon väg. Det är så lite trafik nu som man kan... Kinesiskt där. Mitt i alltihopa. Jättefin liten by eller stad. Och då, det var stängt allting. Ja, men det är märkligt. Det är måndag idag, vet du. Ja. Vad är folket? Ja. Är det epidemi, pandemi här? Det var en pizzaställe, det var stängt. Turn left, D13. Det var fint. Ja, det var jättefint. Turn left. Jag vinner en stor flod under oss här. Jäkla fint det var. Det är helt dött som sagt. Det är inte en bil, inte... Ja. Det är inte en bil, jag kommer en bil. Det är helt dött. Ja. Ta tredje avfart. Det var fint det var. Ja, där. Kolla när de bor på kanten där. After 200 meters, cross the roundabout and take the third exit, D13. Solen lyser där borta. Vi kommer till något som heter Contignac. Vad fint det var här. Det är vin överallt här. Uppe i bergen där så är det fullt med grottor. Det ser till och med ut som om... Ja, det är några sådana här bebodda grottor där uppe också. Ser du det? Eller det är bostäder eller vad man ska kalla byggt det. Hus in i Mitt kant. i berget. Det är väldigt speciellt. Alltså man undrar vad det är för något. Fan, det går ut. Hur kommer de dit? Ja. Office de turism. La Casole. Oj, vad en gammal bro det. Jäklar vad högt det var. Sväng höger, sen kör in i rondellen. Det är ytterligare en ny sån här liten pittoresk stad. Och det här vi ska Oj. höger. Här ska vi höger. Oj, där ville man ju kört in nu. Där uppe är den. Det får du inte.
var 3,5 ton. Där uppe, det är precis nedanför bergskanten där. Ja. Nu så fin ut nästan. Ja. Pompe Funebäs. Jag vet Ta inte vad den heter. andra avfarten i rondellen. Om vi ska vara uppför här, du ser vägen slingra sig här. Le Vigneron de Contignac. Oj, där var det en vinmakare. Det fanns inga ställplatser här. Nej, det borde Parkeringar fanns det. det borde de ha när det är massa vin så de får sälja lite. Och så vi krångla oss upp här. Kanske du får trycka på power, älskling. 400 meter, sväng vänster. Sväng vänster. Man får sätta på kameran igen för det, ja, det går rätt upp här. Jag vill inte missa någonting. Här är en riktig sån här serpentinväg. Det var där som låt. Jag vet inte. Det var där nere. Där är inte stan, vet du. Hade det funnits ställplats eller hade jag velat stanna här. Ja. Det fanns ingenting, jag kollade precis. Det finns en camping en bit utanför här, någon mil utanför. Ja. Den är ju stängd såklart. Ja. Fan vad häftigt det. Ja, det var jättecoolt. Måste läsa om det där stället sen. Contignac heter det. Ska du släppa förbi här eller? Det går ju. Nej, gå inte va? Nej, vi kan inte komma åt sidan. Jag tror vi är uppe snart. Tänk om de kunde ha haft en... Akta pinnarna här. Uff. Måste kolla också, älskling. Inte bara kameran. Nu är vi uppe. Kunde de inte haft en sån här avkörsel här? Ja precis, bara så man kunde fota bilder. lite. Kan jag släppa Nej, han nej, här? det kan det inte vara. Man kan släppa han här. Kolla berget där borta. Ja. Han skriker åt dig. Du får inte stanna här, älskling. Nej, det förstår jag. Jag har precis släppt förbi en bil. Ska jag göra det? Ja, det går inte. Det är en skitgrej. Det är klart att det inte är en Det är skitgrej. en skitgrej. Det är säkert skitbra skulle jag säga. Skitgrej skulle jag säga. Ja. Men så ska man vara. Man sladdar ju. Ja. Han tar ju bara bort kanten, den här kanten. Nej, fan den tar hela locket älskling. Från utsidan. Det var ingen skitgrej. Jo, Nej, man vill inte ta bort kanten här. Vänta. Då svämmar det ju jag kan över. inte hjälpa dig. Nej, det var en skitgrej. Säg inte så. Titta. Det är säkert metallfliser i där. Nej, godare. Det luktar gott ja. Vad det luktar gott. Den blir lite instabil när man tar bort kanten. Vänta du. Det är som en jävla köttfärs i. Ja, som ni förstår så har vi, ja, det kanske ni inte förstår, men vi har stannat på en liten parkering här, mitt i ingenstans någonstans. Och så ska vi ha en macka och så har vi rastat hundarna. Och så använder vi den lilla checka vattenkokande. Och så kör vi en vös. Entering a restricted area. Fint det var här. Nu åker vi in i restricted area, där får vi inte vara tydligen.
Det är en liten ena GPS. Men det var ju jäkla fint här då. Ja. Kolla. Det gick en Vandringsleder. gammal bro där. Jag tror det är vandringsleder här. Löverdal. Oj, vad fint. Och Oj, vad kolla, fint. där är ju den ravinen. Ska vi ta och fota lite här? Jag vet inte om det går. Jo, det går här. Här kan du köra in. Vi snor en plats här. Får man inte Eller stå två. här eller? Park and Reserve. Till klienterna på... Till restaurangen. Den är väl stängd nästan. Nej, det är den inte. Men vi gör en fulning här. Det här var ju väldigt häftigt. Och där borta är det trappor och grejer som man kan promenera längs. Ser jag nu. Jag känner igen det här från Google. Fast jag visste inte riktigt var det var någonstans. Vad fräckt det var. Det är en grotta inne. Parc Naturel Regional du Verdon. Klart att det kom en bil och sabbade utsikten, men ser ni vilken vacker tavla framför oss? Med de snötäckta bergstopparna och hela bergskedjan som är här borta. Ska vi vara här någonstans? Utsikten kommer jag ha. Ja, nu är vi snart uppe i höjd med den här stora sjön vid Saint Croix du Verdon. Croix. Vad säger man? Croix. Croix. Det är väl kvättare att säga Croix. Här är lavendelfältet. Ja, lavendel till höger här. Men de är inte... De blir lila sen va? Eller vad blir det? Den blommar. De har ju knappt fått bladen. Oj, vilka bier. En ställplats nu med den här vin så. Då smakar ju biran väldigt gott. Vi är helt själva nästan på de här vägarna. Det är, alltså, jag tycker personligen att det är underbart att köra så här när det inte är trafik. Inte massa bilar som ligger trycker bakom och man möter inte många bilar heller. Jag försökte välja den där ställplatsen där vid sjön. Då står det hittar ingen väg dit. Jaså? Nu har vi precis kört förbi skylten som det står Ries på. R-I-E-Z. Ries. After 300 meters, turn left. Och här ska det finnas en intermarché, en sån stor intermarché. Och det står det på skylten här, 1 minut. Det är säkert en jättevacker stad. 170 meter ska vi vänster. Vi ska eventuellt stanna i den här staden för det finns en ställplats här också. Så vi kanske får möjlighet att Sväng vänster. se lite av den här staden. Sväng vänster. Turn left.
får vi inte köra in. Får vi inte köra in här? Nej, inte det. Nej. Här får vi det. Skojar du? Kolla här, vad fräckt. Kanske var på den där parkeringen, eller? Om 300 meter, Ja, det måste det sväng vara. höger. Nu hamnar vi på sådana här smala After gator igen. 200 meters, turn left. Älskling. Nej, det tror jag inte är någon fara. Jo, men jag menar Ja, parkeringen. Kolla här. parkeringen. Här är typ centrum. Höger. Den ligger på den här vägen vi kommer på nu. Det har varit så jävla smalt igen. Jag lämnar dem där. Så de får köra förbi. Så. Nu är det våran tur. Och lite modernare stuk på huset där. Kolla där. Oj, kolla töjerna eller vad det heter där uppe. En kyrkogård, va? Kanske. Ja, mötte vi en husbil. När han körde in Han där. körde in där. Men det ska inte vi göra. Varför gjorde han det? Kanske bor där. Jo, men här måste vi kunna hitta en parkering. Under pinjeträdet där. Ta 2 dubbla parkeringar. Men då slår väl i där framme, då gör det inte det. Kanske. Men det här borta verkar vara en stor parkering. Så, nu är klockan 17:12 och nu har vi varit och handlat på Intermarché. Och så har vi faktiskt fått tvättat all tvätt, för Intermarché har tvättmaskiner. Det har jag sett på andra ställen också. De har ofta tvättmaskiner. Så vi har kört 2 maskiner tvätt och en torktumlare. Så det var jävligt skönt. Nu ska vi rätt över vägen här till en ställplats. Jättefint. En rejäl nedförsbacke. Och så vad vi förstår så var det gratis att stå här. Ja, nu är det gratis. Fram till mars. Nej, Maj var det, va? oj, vad Maj till och med. det står det där. En fin parkering och så får man stå gratis också. Det fanns tömning där nere och jag vet inte om det fanns vatten. Det såg ut som kranarna var borttagna. Så de har inget vintervatten. Men annars var det ju väldigt käckt. Och så är det bara att promenera längs vägen bort där. 500 meter så är man inne i centrum. Nu ska vi vika tvätt. Jättekul. Men det är gött att ha nytvättat faktiskt. Hallå Plutte. Så nu ska vi lämna Ries och återigen så kör vi igenom själva centrum. Nu ska vi köra på den här gatan vid allén här, tror jag. Och jag måste säga att det här var ju en väldigt fin Ja, det ska vi. stad. Sväng vänster, sen håll till höger. Vi var ju promenera här igår och det var fantastiskt fint. Alltså. Vi ska inte rakt fram här nu. Nej, vi ska på 11, ja. 3,5 ton står det, men jag tror att det bara är att de inte
lämna lastbilar. Här är själva huvudcentrumet. Här gick jag in och köpte 2 goda bakelser igår, lite längre fram här. På somrarna har vi sett bilder, då är det fullt med blommor och alla utserveringar, allting. Det ser helt annorlunda ut på sommaren. Så det är klart det är en skillnad att vara här på sommaren, det går inte att jämföra. Då får man också mängder med turister på köpet. Och blommor och öppna restauranger och uteserveringar och 30 grader varmt. Så man får välja helt enkelt. Kom hon med en kund, va? Och så är alla väldigt glada här, verkar det som. För alla ler och skrattar när man möter dem. Trevligt. Står det en lastbil mitt i vägen? Boulangerie till höger, där var jag handlade igår. Håll till höger, sen sväng höger. Hon är också väldigt glad. Ja, hon pratar skitbra engelska. Det gick ju faktiskt inte att höra att hon var fransyska. Jag vet inte. Kanske inte var det heller. Nej, eller så har hon varit mycket i engelsktalande land. Ska höger. Den gatan upp där vet fan. Jo, lastbilen körde det var smalt det. Sväng höger. Ganska stor den här. Följ vägen. Ja, relativt stor. Det var ju ingen by. Det var mer en mindre stad. Men det var fint. Jättefint. Ett sånt här ställe lägger man gärna på minnet och kanske åker tillbaka till en annan gång. Vi har tagit 13 grader nu. Det var 2 grader i morse så det var fasen riktigt kallt. Men nu kändes det skönt ute. Det blåser ingenting heller. Det är vindstilla. Och lite tunnare molntäcke. Nu ska vi åka till den stora sjön Saint Croix. Lac de Croix heter den. Sjön. Lac de Croix. Oj, det var en konstig industrilokal där. En ruin. Och då ska alla kladda på den såklart. Slå sönder rutorna. Ries, mina vänner, vi lämnar Ries. Men rakt nedanför här är sjön och det ser ut på GPSen som att det blir väldigt krokigt nerför här nu. Det är brant ner. Vet du. Där nere är ställplatsen, ser du det? Ja, just det. Då står det. Vad häftigt. Oj, vi är ju ganska högt upp där. Och nu är det använda motorbromsen. Det är 1,2 kilometer kvar. Om 700 meter, sväng vänster. Kolla staden som ligger där nere. Häftigt. Här kan du ta kort. Jag ska filma. Det ligger ju en stad där som vi hade hoppats på att få besöka. Men jag vet inte om det går att få bild på den där. Är det ner där? Ja. Ser jävligt Lite slirigt ut när man ska upp kanske. slirigt. Ja. Det stod det att man måste ha lite fart. Som har fyrhjulingen med sig. Mm. Ta här då kanske. Ska vi backa in? Här ser det eller? ganska rakt ut. Ja, gör det. Får vi utsikten. De är inte markerade platserna så jag ställer mig hit om bilstolpen Ja, här precis. kanske. Gör det.
Gå hem med dig. Varför har man en sån stor hund löst överhuvudtaget när den inte håller sig runt bilen? Vi måste kolla vems det är. Men du, vad fan gör du här? Ha? Det är ingen liten hund heller, vet du. Han har ätit upp våran hund på nolltid. Ja, här var ju ganska så beväxt så man ser inte så mycket. Men alltså, kom man upp en bit då. Här nere i den stora sjön. Vilken fin olivlund det var här då. Här är nybyggda lägenheter. Sankt Crux-Verdun heter detta. Vad roligt, nu hamnar vi mitt i ett mandelträd. Det är helt fullt med små bin. Helt fullt. Tänk vad bra att de pollinerar sen. Kan du vara tyst en stund? Det är en gammal mandel. Jag vill höra bin. Ha? Det är så svart och mosig. Ja, det är säkert ingen... Stenhård. Nej, det går att öppna det. Kom igen nu. Det går inte. Det går. Du ska stampa på den i alla fall. Nu kan du öppna. Där är den. Alldeles lycklig. Den är väldigt torr. Tror du man kan äta den? Jäklar vilken vad kallar man det för där nere? By? Bergsby höll jag på att säga, men vilket ställe vi var på, vad fint det var det. Brant som fasen var det. Så det var jobbigt att gå bland gatorna där. Men tänk, det var inte en människa där. Vi mötte 2 personer, det var också turister, för jag så. Men jag kan tänka mig på sommaren vad mycket folk det måste vara där då. Alltså herregud. Och så, jag menar, det är vår nu, våren är på G. Och man känner när solen kommer fram, det blir ju otroligt varmt alltså. Det blir ju rena sommartemperaturer. Alltså om man säger svenska mått mätt då, när solen kom fram nu. Och så var det vindstilla och jag hade en
tjock tröja. Jag fick ta av mig tröjorna till slut. Men det var fina vyer med sjön här nere. Och när solen kom så blev det extra grönt vattnet. Så det var häftigt. Och så kom vi hem hit nu. Och så sa vi, då ska vi ha en kopp kaffe. Och så en bit bakelse. Jag köpte ju sån här citronkaka igår. Och vi hade en kvar så vi skulle dela på den. Satte oss på utsidan där, varmt och gött och vindstilla. Och det är så mycket flugor. Såna här små flugor. Carola hade fullt i håret och så kryper de in så man... Det är så äckligt, de lossar ju inte från huvudet alltså. Och det kröp överallt med. Så vi drack inte ens upp kaffet innan vi gick in igen. Så nu sitter vi här inne. Men vi får ha myggnäten nere för att vi måste ha fönstren öppna för det är så varmt här. Men vi är tvungna att ha myggnäten nere för annars blir det fullt med flugor. Jag hade mött husbilar nu. Älskling, du ser ju panikartad ut när du håller i stolen. Jag tycker det är otäckt. Jag tyckte inte att det här var trevligt. Jo. Nej. Vi åker rakt ner för ett jävla stup.